vi ute på Öresund med Andreas Schyster och nu kom vi precis på ett bra stim igen här. Och då blir det så här på spöt. Prova släpp en gång till där eftersom vi driftar så. Nej. Kanske så kommer det att vara den igen. Wow. Jag är tung här och kunde du höra. Ja, det här är under oss nu. Nästa tid är slut. Det är helt sjukt vad det var sist. Ja. Man hör där borta kroken på båten också. Ja. Här är rätt mycket turbåt ute. Oh jävlar vad den bajade tur jag inte satte mig. Ja, du fick det på tröjan också.